Okej, ska vi beräkna den här då? Vi börjar med A. 5 subtraherar med 9. Då elever har olika sätt att räkna med den här. Några skriver med, här är vi 5. Och sen gör man nio steg till vänster då. Men vi ska inte göra det, därför att då går i matetsi. Så vi gör så här istället. Att vi subtraherar istället, så det är ju 4, men vi vet att 9 är en större siffra, så tar vi tecken på det. Om de har två negativa så adderar ni bara, så har vi 9, och sen sätter ni tecken på de negativa talen då. Här är det samma sak som A, då har vi subtraherar vi därför vi har ett negativ och ett positiv, så har vi 5 där då. Men 25 är en större siffra än den. Det kommer många sms, förlåt. Och här är det 300, positiv är större, så vi subtraherar, men behåller vi positivt tecken, eller vi skriver ingenting, därför att vi har positivt.